Partivänner, ibland så är det så att tiden bara stannar upp. Ibland så blir det smärtsamt tydligt hur mycket en människa och hennes liv betyder. Ibland så blir det politiska uppdraget och demokratins innebörd så oerhört glasklart tydligt för oss alla. Ibland blir politik på riktigt. Den 11 september 2003 mördades Anna Lind. Vår socialdemokrat Anna Lind. Anna, vår vän, vår fantastiska SSU-ordförande, vår utrikesminister, den internationella fantastiska kvinnliga ledaren, den kvinnliga förebilden, miljökämpen, antirasisten, Anna Lind. Annas död, mordet på henne, var förstås hennes död. Men det var ingen privat sak. Det var ju och förblir ett attentat mot en kvinnlig, kontroversiell, socialdemokratisk politiker. Det var ett attentat mot öppenheten och mot det politiska engagemanget. Idag, 10 år senare, så har ni, varenda en av oss som sitter i den här lokalen och runt om i vårt parti, vi har ett alldeles speciellt ansvar. Att inte bara minnas Anna, utan också låta Anna, låta henne inspirera, låta henne kräva, låta henne uppmana, låta henne uppfordra oss att hylla engagemanget och modet. Att se miljö, att se jämlikhet och jämställdhet och mänskliga rättigheter som vårt ansvar. Låta Annas engagemang vägleda och inspirera oss. Som ordförande i Anna Linds minnesfond så vill jag uppmana er alla och be er, kräva av er, att ta med det hem till era grundorganisationer, att låta detta år, 10-årsminnet av mordet på Anna, bli ett år då alla grundorganisationer i arbetarrörelsen arrangerar ett minne, ett möte, ett samtal i Annas anda. Att ni samlar in pengar till Anna Linds minnesfond, vilket vi verkligen behöver. Att ni på 1 maj till exempel säljer lite extra många 1 maj-märken eftersom överskottet går till Anna Linds minnesfond i år. Att om ni kan den 11 september i år kommer till Kungsträdgården i Stockholm där vi på kvällen ska ha en kväll för engagemanget och för Anna. Och dessutom så är det ju 40 år sedan i år som kuppen i Chile var. Det finns många skäl att minnas engagemanget just i år och påminna om att varje människa inte bara har ett ansvar utan också baske mig ska ta ett ansvar för att visa att det inte bara var Annas liv som betydde något utan allas engagemang som kräver någonting av oss. Så att säga nej till rasismen. Att säga ja till det gemensamma ansvaret som Anna så starkt stod för. Och jag hoppas att vi alla också under detta år och resten av de dagar som just vi får vandra här på jorden använder det minnet. Och låter nu Anna inte bara bli minnet av en död utan låter hennes engagemang bli uppfordran till att fortsätta förändra världen. Det är vad Anna har lärt oss och det vill jag att vårt parti, Annas parti, använder detta år till. För Annas minne så engagerar vi oss. För Annas minne säger vi nej till rasismen, ja till demokratin och öppenheten. Tack.